วัสดีครับก็ตอนนี้กำลังต่อไอ้นี่มันตกปลาอยู่ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมจะลองตกปลาปกติมันต้องออกไปนู่นนะใกล้ๆกับเขตฝั่งของเดนมาร์กจะมีปลามักกะรินแต่วันนี้เราเทสลองแถวใกล้ๆ14 grader i vattnet en jättefint väder idag idag ska vi testa våran fiskelycka kanske bra kanske inte där borta ligger de och fiskar se om vi kan eller inte vi har fiskegrejer med oss. กินไหมเนาะทุกคนเงียบยังไม่นับไม่นึบยังไม่ตอดเลยตกปลาถ้าได้ปลานะครับไปเผาja, det är det jag menar. Här inne tror jag inte är så mycket. Jag tror vi ska ut igen. Ja, vi kan testa där. Ska du ta in eller ska du åka bakom? Ja, det kan göra. Okej. Åka bakom. Ja. Det lilla grund där vi grund liksom där vi var förut. ตกปลาไม่ได้แล้วค่ะทุกคนมัน
ไม่รู้วันนี้ไม่มีโชคเลยเอาไว้ประตูวันหน้าแล้วกันตอนนี้เราก็กำลังจะขับเข้าไปหรือไปหาที่จอดบนเกาะเดี๋ยวจะไปขึ้นเกาะแล้วเข้าเกาะแล้วไปเกาะไปหาที่นั่งดื่มกาแฟชิวเย็นสบายมากจ้ะเซเย็นสบายเย็นสบายเย็นสบายว้าวคนละดมว้าวokay behave stora papi men jag behöver inte jag vill ha mer brun vitt och brun vitt vitt brun vitt Mr. White and Mrs. Brown ของแซ่บช็อกโกแลตค่ะทุกคนของแซ่บของหวานโดนัทเล็กโดนัทเล็กว้าวเฮียนสติ้นสกอนสกอนนั่นมาเลยว้าวเบสต์เลเก็ตเบสต์กาแฟว้าวอัวโอเคว้าวตัวฟองน่าว่าสิWe'll be right back.
vädret. Det var bara jag kom. Du gick emot honom där. Han svängde upp, man ska svänga upp och du svängde ner. Jag trodde att han skulle åka till. Vi ska ha efterhand dit. Ja. Vi kan inte åka emellan där. Ja, det är för grunt i botten. Vi ska dit upp där de är. Guy den andra helt enkelt. Fattar du det? Det är en jäsbart båt. Alltså vi delar hans båt om han är för jävla kaxig. Och har den svarta där då. Den är så galen. Den som ligger där. Den är, ja, den är brutal. Okej, ska...
tillbaka i hamnen. Äntligen blev ingen fisk idag, men kanske nästa gång. Jag vet. Ha det så bra. Hej då. Sabademai. Ska jag inte säga. Varför sa jag sabademai? Det funkar inte. Det var fel. Okej. Okay. Tack. Hej då. Lagoon Cup. Där kom den. Lagoon Cup. Så, tja.